Här ska vi titta på ett riktigt fint verktyg för både lärare och elever i kemiundervisningen. Här kan vi börja med att söka tillgängliga föreningar och det finns rätt så mycket av dem. Vi kan se på föreningen tredimensionellt i rutan till höger. Man kan välja vy så att man antingen enbart ser i tre dimensioner, tvådimensionellt ovantill, tredimensionellt nedantill eller enligt eget val. Här kan vi se en dataruta. Vill vi använda det själv så går vi tillväga på det här sättet. Börja med en call. Jag lägger till en dubbelbindning. Om det är för smått så kan jag trycka på den här knappen för att centrera och se allt. Och för att snygga till det så tar jag tag i kvasten. Med hjälp av färgerna och bindningarna så får vi en ännu tydligare bild. Mera grundämnen hittar man här. Vill du använda det i pappersform så kan du trycka på Print Screen på tangentbordet på en PC och det kan du sedan klistra in i Word eller i vilket program du så önskar.